Theo Levi. Du är här. För att fixa jobb alltså. Ja. Okej, okay, har du ID då? Den råkar jag inte ha med mig idag. Samma visa varje vecka. Man får inga laxar av chef Gabriel. Försöker bara ta mig hem. Du, vad grubblar över? Inneskor. Inne. Härligt, härligt. Du tycker att det här företaget skulle passa för dig? Ja. Hur går det med intervjuerna? Imorgon. Jag har en bra känsla över det. Vi ska ta tillbaka sina pengar. Vad menar du nu? Andra ord. Vi ska visa dig vad du gör. Okej. Vi ska få se. Vi ska få se. Så du säger att din plan är typ tajmad och klar, eller? Och så har vi den här minsta detalj. Okej. Okay. Nej, intens. Det var lite bråttom, va? Nej, absolut inte. Men schysst. Så det är okej att vara rädd. Du vet, jag var det där grabben, så jag vet. Du vet, man förlorar. Du vet, man förlorar tills du vet. Det är inte värt att fortsätta. Jag har en dröm. Jag har ett mål. Klar den. Okej. Ja, var inte uppe för länge bara. Är du helt säker på att vi ska göra det här? Theo, vi ska göra det. Är det vidare till henne? Tomorrow. Jaha, ja. Jonas.